Klart. Ett. Två. Kör. Utifrån favoriten nummer 6 Capture som tar hand om ledningen före nummer 3 Rapid Revenue. Sedan är det ett Borupsuppehåll och 2 Ramses Face. 5 som ett skott. Men det är 6 Capture in i den första kurvan. Före nummer 3 Rapid Revenue. Kort galopp för 2 Ramses Face. 6 Capture i ledningen, följd av nummer 3 Rapid Revenue. Tredje häst är nummer 5 som ett skott, fjärde ett Borupsuppehåll. Framutvändigt är nu nummer 4 Jarpur Dry. Första 500 meter öppnas efter en 19,2. 1500 meter kvar, leder gör nummer 6 Capture, följs av 3 Rapid Revenue. Liten lucka till 5 som ett skott. Sedan som fjärde häst nummer 4 Jarpur Dry. Snett utvändigt där finns nummer 9 Upcoming Artist. Kort galopp för 11 Thinking About You. Men det är 6 Capture som leder. Före 3 Rapid Revenue och nummer 5 som ett skott. Fjärde häst 4 Jarpur Dry. Femte nummer 9 Upcoming Artist. Sedan 1 Borupsuppehåll och 10 Dania Stetson. 1000 meter är 18,4. Vi börjar strax sista varvet. Nummer 6 Capture leder. Före nummer 3 Rapid Revenue och 5 som ett skott. Först häst i andra spår 4 Jarpur Dry. I rygg den 9 Upcoming Artist. Sedan är det 1 Borupsuppehåll med 10 Dania Stetson på utsidan. Invändigt sedan 7 Forest Hornline. I andra spår nummer 8 Bellman. Där bakom 11 Thinking About You och liten lucka till nummer 2 Ramses Face. 4 Jarpur Dry galopperar. Mitt på sista bortre långsidan drar nummer 6 Capture nu undan någon längd före 3 Rapid Revenue. Sedan 9 Upcoming Artist 5 som ett skott. Men det är 6 Capture i några längders ledning. Hästarna går in i sista kurvan. Närmast följer en bit bakom då 3 Rapid Revenue och nummer 9 Upcoming Artist. Nummer 6, Capture. I klar ledning här då 300 meter från mål. Sedan är det 3 Rapid Revenue, 9 Upcoming Artist. Men in på upploppet så har favoriten nummer 6, Capture, skaffat sig en klar ledning före nummer 3 Rapid Revenue. Och nummer 6, Capture, är 100 meter från mål på väg till en bekväm seger. Nummer 6, Capture. Dagens första race till favoriten Capture, tränad och körd av Kristoffer Eriksson, som säger så här efter den här segern. Ja, men det har alltid varit en lovande häst som har haft mycket bekymmer och under vägen, därför att inte har gjort så många starter heller. Nu är 4 år gammal, så att, och det är mycket fart i han och rätt så stark och rejält häst, men fungerar inte fullt ut, så att nu är det bara lite små saker som vi måste fixa till, så kommer det att bli väldigt bra tävlingshäst. Stora grejer, har varit mycket olika krångel? Ja, det har varit mycket olika krångel. Han har varit sjuk i omgångar nästan till hela träningssäsongen som inte gick. Jag kunde inte träna någonting nästan hela säsongen. Och loppet idag var väl inga större bekymmer alls? Nej, han öppnade bra och fick ju bestämma i egen fart. Och det var ena var lite att han fick vara lite för själv kanske, att han blev lite ofokuserad på det. Men det gick ju bra ändå och han vann ju väldigt enkelt. Så att du tyckte att de kom väl nära den sista biten de andra? Nej, jag vet var nödlinjen ligger. Ja, det vet du ju. Ja, precis. Att jag var inte speciellt orolig över det. Ronja Loss har du ju lovat med att vinna också, så då är det minst en dubbel idag då? Ja, lovat och lovat. Han frågade mig vad jag trodde. Jag tror om jag trodde att jag skulle vinna, och då tror jag att hon kommer att göra. Hon är en väldigt bra häst som har gjort bra lopp hela tiden. Senast så var det en ny kusk som kanske inte riktigt känner henne, hur hon fungerar. Och jag tror att hon har riktigt bra chans nu med tanke på att hon att det är 3 hästar strukna i loppet. Mm. Så de som fortfarande håller på att plitar upp sina V4, de kan lämna henne ogarderad? Det är klart att jag tycker, jo, men säg det nu. På ett sätt så tycker jag att hon ska ha jättebra chans att vinna. Grattis sen, Bobben Pran. Tack. Kristoffer Eriksson vinner första racet med egen tränare Capture.